Mitt namn är Tina Tjäder och jag har två CI. Min familj, det är min sambo och tre pojkar och fyra katter. Vi bor i hus på landet. Jag förlorade hörseln för 15-20 år sedan på grund av en hörselsjukdom. Med två CI så känner jag ju verkligen att jag är så otroligt mycket mer delaktig i kommunikation. På jobbet nu så har vi otroligt mycket digitala möten. Nu när jag har cancer 2 så har jag ju direktströmning. För jag facetimar ofta med nära och kära. Jag lyssnar på ljudböcker och ja, telefonsamtal. Jag pratar jättemycket i telefon. Jag känner mig delaktig precis likadant som alla andra. Jag tycker om att träna, jag tycker om att vandra, vara ute överlag. Med två CI så tycker jag att man har så mycket mera upplevelser och blir mycket lättare att lyssna på musik och man kan uppskatta musik igen. Med mina nya Kanso 2 så finns det en inställning som heter Forward Focus, vilket är jättebra. Den tar bort oönskade ljud i bakgrunden, sånt som mänskliga hjärnan annars selekterar bort. Man deltar mer i vardagslivet också, i matbordet hemma. Min omgivning tycker att jag hänger med mycket mer och barnen tycker att jag hör bättre. Med Nucleus Smart App kan jag justera inställningar. Jag är jätteförtjust i mina Kanso 2. Jag tycker att den är användarvänlig, den är liten, den är bekväm, den är smäck liksom. Den sitter fint. Livet är mycket enklare. Skapar enkelhet.